Hej och välkommen till den här presentationen av Avanti. Avanti är italienska och betyder framåt. Och jag som ska guida er framåt i det här programmet heter Artvar Wemlén. Och eftersom en del är nya med Windows så ska vi börja med att installera programmet. Disketten i A-driven. Och sen väljer ni arkiv. Kör. Och sen är det bara att skriva A, kolon, install och enter. Och där gick den igång. Och jag föreslår att ni installerar även exempelfilerna. Så vi väljer fortsätt. Det som nu händer är att Avanti packar upp huvudprogrammet och det kommer att ta en liten stund. Om ni nu inte har använt mus tidigare så kan det vara lämpligt att ni vänjer lite grann med den. Och det finns oftast ett spelprogram med. Och där finns det en patiens som är rätt bra och behändig att lära sig musen med. Och tänk på att när ni håller musen, ta ett rejält tag på den. Den bits inte. Och lägg upp armen ordentligt så ni har stöd. Det brukar pratas om tennisarm. Men musarm är ett elände fram på eftermiddagen. Jag garanterar det, jag har haft det. Man brukar säga att man pekar med musen. På arkiv i det här fallet, val. Och sen så klickar man. Då är alltså vänster knapp som man trycker ner. Ibland ska man dubbelklicka och det är två snabba klickningar. Ja, här ska ni ange ert serienummer och då är det bara att plocka fram disketten och läsa på den. 541-47-02-07. Enter och där skriver ni väl kanske lämpligen firmanamnet. Jag skriver mitt eget namn. Och enter så går den vidare. Och där har ikonen för Avanti kommit upp, dörren. Och installationen är klar. Och okej. När ni sen kör Avanti så bara dubbelklickar ni på ikonen. Ja, nu har ni fått upp själva startbilden. Och jag tänkte vi skulle göra en liten rundvandring i Avanti. Att börja med ett nytt program, det är ungefär som att börja på en ny arbetsplats. Någon går runt med er och efter någon timma så har ni glömt bort var ni började. Och det är likadant med datorprogram. Men okej, vi kör en liten rundvandring. Överst har ni en meny som ni kan välja. Och i Windows så kan man arbeta med mus och man kan arbeta med snabbval. Man kan arbeta med allt tangenter. Men normalt brukar folk när man börjar arbeta med musen. Och jag har tänkt göra på det sättet. Att i början blir det muskörning för att sedan gå över i snabbvalen. Längst ner finns det en statusrad som talar om en del. Och i det här fallet har jag det numeriska tangentbordet inkopplat. Caps lock. Om ni vill bara ha stora bokstäver. Under de här menyerna hittar ni de viktigaste sakerna. Om vi tar och tittar på arkiv först så får ni upp en undermeny. Och med piltangenterna upp och ner så kan jag bläddra. Och om ni tittar längst ner på skärmen så ser ni också en liten förklaring vad som händer på de här ställena. Begreppet databas
är kanske rätt väsentligt i Avanti. För tänk er hemma på kontoret, där har ni alla papper. Och de lägger ni inte i en hög på golvet, utan ni samlar dem i pärmar. Och i varje pärm sätter ni en sak som hör ihop. Och det är likadant med en databas. Där ska vi samla allt som hör ihop. Register, arbetslägen, rapporter. Och ska vi lägga upp någonting nytt som inte hör ihop med det här, då ska vi skapa en ny databas istället. En ny pärm. Under diverse finns det också en annan meny. Där kan jag bestämma vad jag vill kopiera in, exportera. Vi kan arbeta med massbrev. Och jag kan också säga att jag inte vill ha den här statusraden med. Men det tycker jag är rätt bra. Ja, ska vi ta och lägga upp ett företag? Se vad vi ska göra. Välj databas. Och här finns det nu en tom som heter data. I exempel, där har ni de exempel som jag tycker att ni själva ska titta på. Och i test, där finns också samma exempel men utan några uppläggningar. Men själva registerna finns och där kan ni leka hur mycket ni vill. Jag tänkte att vi ska ha ett företag. Jag är säljare. Jag har kontakt med ett antal företag och på de företagen finns det ett antal personer. Och vi ska lägga upp ett register som då hanterar de här firmorna, kunderna och kontaktpersonerna. Och då börjar med att lägga upp en databas som man kallar för kunder. Och trycker på enter och får en fråga om den här ska sparas, här skapas. Och det ska vi naturligtvis göra, så det är bara att klicka på ja. Och då kommer den databasen in i bokstavsordning. Och okej. Observera att nu står det namnet längst upp på skärmen. Det kanske är det viktigaste när man börjar med ett registerprogram, det är att man funderar på vad vill jag registrera. Alla har ni väl arbetat med den här typen av kort i register. Och i datasammanhang brukar man säga att ett sånt här kort, det är en post. Och det man sen skriver, firmanamnet, kundnumret, adressen, det är fält. Och vi ska lägga upp ett sånt här register. Men sen har jag ju på en del ställen en person jag har kontakt med. Och på ett annat ställe är det 10-15. Och då är det alltid problem. Ska jag då lägga upp ett fält för varje person? Och har jag då lagt upp 10 fält? Hur gör jag då när jag får den 11:e personen? Om jag lägger upp en post för varje person. Då får jag ju firmanamnet med på 1, 2, 3, 4, 5 ställen. Och så får jag en adressändring och så glömmer jag naturligtvis att ändra de här adresserna på några kort. Nej, i Avanti gör man istället på det sättet att man kopplar ett nytt register till det här. Det första registret det kallar vi för moderregister. Och det andra registret med kontaktpersonerna, de kallar vi för dotterregister. Och för att den här kopplingen ska fungera rätt så måste jag ha ett unikt fält som jag kopplar till. Och i det här fallet så är det väl lämpligt att bara ta ett numrering. 1, 2, 3, 4, 5, kundnumret. Däremot när jag arbetar så känns det naturligare att ha dem sorterade i bokstavsordning efter firmanamnet. Och det går bra det också. Det är bara att lägga dem i bokstavsordning. Och i datorprogrammet så får jag på det sättet i princip två kortlådor. En efter kundnummer och en efter bokstavsordning. Och sen när vi ska plocka in de här personerna så kan ni tänka ungefär att man har ett game och sen
Den första Berit, hon jobbar på firma 1, då kopplar vi in henne där. Per, han jobbar också på firma 1. Maja jobbar på firma 3. Ja, då tar vi och kopplar in henne på firma nummer 3. Och på det här sättet bygger jag upp ett register, moderregister och ett dotterregister, där alla döttrarna